Okej, jag tänker och nu sanningen. He got some moves. Han har lite talang på att dansa. Han känner att det är fredag kväll. Han vill ut och parta lite grann. Jesus då, vad kan du göra då? Nämen, god afton, gott folk och gott arbetet. Välkomna till en ny alldeles sprudlande videokanal. Jag heter Tomu. Fattar ni det eller? Fattar ni? Jag heter Tomu. Ja, bra. Bra. Tänk om jag hade varit sådär aggressiv hela tiden. Det här kanske hade passat min personlighet bättre. Jag tror nästan det. Men! Det vi ska spela nu är The Zoo Race. Det verkar helt jädrans sinnessjukt. Så därför passar det nog den här kanalen ganska bra. Jag trycker på start race så får vi se vad som händer. Okej, så det verkar som att det är ett race på gång. Vi ska tävla mot andra djur. Men! Vi ska se vilket djur vi ska vara. Ska vara Hannah the Horse, en cougar, en rhino, en pig, en tiger, en goat, bear eller sheep. Jag gillar ju grisen alltså. Han är ju the entertainer. The entertainer är han verkligen. Och jag tror att alla de här djuren har olika för- och nackdelar. Men jag ser bara fördelar med en gris, så vi väljer den. Okej! Racetrack. Vad ska vi välja för bana? Ska vi ta Tamar... jag vet inte, jag bara tar någon nu. Difficulty, medium kör vi. Level loading. Okej. Find food for energy to win the race. Avoid the obstacles. Jag gillar musiken alltså. Jävligt nice. Okej, är det någon sorts översvämning här eller? Intressant. Ah, där borta! Där borta är djuren. Okej. Okej. Åh, tjata. Vadå, har racet börjat? Varför får jag börja längst bak för? Okej, jag är beredd. Jag är jätterädd. Beredd menar jag. Oh. Kom igen här gris. Kom igen nu. Oh, man kan ju första persons vy. Vänta, jag leder ju. Oh, jädrans bananer. Kan, va? Woohoo! Okej, det här var ju skitlätt ju. Nej, vad händer nu? Nej, får jag någon spasmer här? Jag kanske lider av epilepsi eller någonting. Jag tror jag leder. Det här var jättekonstigt. Oj. Ser ni, jag får som... Nej! Vad händer? Tigerjäveln, gå förbi! Tigern är väldigt, väldigt snabb. Och vem är du? Vad var det där för snubbe? Såg ni? Oh, okej! Woohoo! Vad fasiken händer egentligen? Och då fortsätter racet nu. Wow! Kom igen nu grisen. Oj vad snabb jag var. Oj jäklar, de fäller bomber. Det är inte träffat Tommy. Ät pizza och försök undvika bomberna så ska det gå bra. Jag tror vi leder. Automat. Vart ska vi? Ska vi hitåt? Eller springa åt fel? Nej, vi ska inte ditåt. Nej, jag sprang åt fel håll. Okej, vi ska ditåt. Men trädjäkeln i vägen. Dit. Det är lite svårt att se vart jag ska alltid. Woo! Oh. Björnen leder just nu tror jag. Vi tacklar björnen. Så ja. Försök undvika elden här. Det här är lite som gladiatorspelen lite grann. Jag älskar att grisen har en hatt på sig. Fantastiskt. Och eat banana, tomat. Och jäklar vilken fart man får när man käkar frukter. Oh! Nej! Försök inte förstöra mig nu. Fel håll. Oj, vilken fart den där jäden hade då. Vi vill inte målen hoppas jag. Kom igen nu. Höger ska vi tror jag. Det här är problemet med att vara gris. Man har dåligt lokalsinne. Väldigt dåligt lokalsinne, men det är okej. Jag tar igen det på andra egenskaper som förmågan att... Congratulations. Okej, that's it. Jag kom till en tvåa. The story. Vad är det för någonting? Aha. Oj, det är storyn bakom allting. Creature party. Vad är det för någonting? Select song. Okej. Jätteundligt. Nu valde jag någonting. The party, eller fan var det? Jag vet inte om det är ett annat spelläge i spelet.
Alltså ni får ursäkta om jag spelar jättekonstiga spel, men jag tycker om det också. Det är så jäkla avslappnande ibland att bara spela helt random spel så här. Åh, där är grisen. Där är grisen. Och noshörningen, och hästen, och fåret, och björnen, och geten, och leoparden kanske det var. Vad händer nu? Och är det Jesus? Hej Jesus! Okej. Okay. Click on any creature. Okej, björnen. Okej, jag tänker på noshörningen. He got some moves. Han har lite talang på att dansa. Han känner att det är fredag kväll. Han vill ut och parta lite grann. Jesus då, vad kan du göra då? Woohoo! Och grisen måste vi kolla. Åh, ta det lugnt grisen. Sätt hatten av dem. Hästen då, jag undrar om hästen kommer att spinna runt. Nej, han hoppar en gång gjorde han. Hörrni, vad håller vi på med? Och så står vi i någon form av kyrka också. Det här är så undligt så det finns inte. Wow. Så vem dansar bäst egentligen? Vem är det som har bästa movesen? Skriv det ner i kommentarsfältet. Vilken är den bästa dansaren? Jag har ingen aning. Jag tycker nog att grisen ligger bra till. Men även björnen gillar jag. Björnen är riktigt skön. Han kör lite spin och så har han en söt liten hatt på sig också. Och man ska absolut inte ta bort noshörningens jäkla skills alltså på att dansa på dansgolvet. Ja, det är bananer! Vad trevligt det här var. Vi behöver koppla av så här med bara hjärndöd och spel ibland. Det känns så bra. Tryck här upp om du ska se en annan spel på min kanal. Så ses vi nästa gång. Ta hand om er och ching chong!